leta då? Ja, det är ju... Var ska hon tvättstöja? Ja, den kommer ju här. Eftersom garaget är här så får de ju grovingången härifrån ju. Mm. Ja, där är tråden också här. Ja. Och där är ju stolpar till det taket som går ut sen som det där. Ja, men vad är det för? Vad är det för? Är inte det all? Jo, men det är stuprännor. Jaha. Det är stuprännor, de som står här i hörnen. Ja, det är stuprännor, vad är det ja. Det är så stuprännor. Du ser, där ligger en stor sten långt där borta. Ja. Ja, nu ser vi Fredans husresning. Den stora kranen pekar rätt upp. Vi kör ner och ser hur långt de har kommit. Har vi fredan uppe på taket. Hela huset står på plats och tar takresningen på gång. Jag trodde jag inte att det skulle gå så fort att sätta ut den helt ihop. Den hela huset står där. Ja, då är vi ute vid Fredans hus igen. Det stenar Fredans, nu är grunden satt. Ja, det gick under, för vi var ju här då, förra helgen. Fredrik, han blev rent överraskad när vi kom och såg att allting var satt. Det huset rullas ut här på de här balkarna. De har lagt rör till avloppen där. Järnorna. Ja, men man ser här, det är ju ren rama grisen här. Mm. Lite matjord, men det... Här blir mycket matjord att köra hit. Ja. Det tar att växa. Sen vet jag inte var Göta Pitt och garaget skulle vara någonstans. Det måste vara andra sidan här borta då. Måste det vara? Ja, där är stolparna till det, ja. Man ser det som ligger där bara, då ska garaget vara där. Då har jag någon röd pinne här. Vad sa du? Jag har lagt småbarn på. Ja, jag är säkert många ungar som är. Den här kommer garaget just där. Och sen är tomten nog hit då, ja. Till de pinnarna här. Ja. Ja, det blir... köket skulle nog vara där. Kommer nog där. Niklas skulle ha vad jag tog sett. Han sa... Det var ju stor och tung, men han skulle ha det där. Ja. Ta vara på det bygget som... Tror du? Inte stå här. Men vi ska se, här är ju någonting här, va? Nej, jag för mig att köket var där borta. Att det ligger till hög när man kommer in. Där är ju avlopp där borta, va? Ja, och sen här.
Ja, för det ska vara till dusch och det också.